Vet du vart de är? Vilka? Grejerna till bilen. Ja. Hallå, ja. Tjena. Hejsan och välkomna tillbaka till en video. Vi ska byta coils. Ja, det där är ingen coils, men det är andra grejer som är trasiga också. Ja, det är det. Vad är detta då? Fjäderbenslagring. Och det här? Filter. Ja. Yeah. Oljefilter. Oljefilter. Så ja. Yeah. Just nu sitter det jättesämst coils på fram. Så... Och vi ska sätta på ett på likadana. Fast ja, nya. Precis. Men kanske inte studsar lika mycket då. Du kan lägga in ett klipp vilket problem vi hade sist. En coilover ska gå och snurra för att sänka. Den här går inte att snurra, den är helt fast. Ja, för att det är bas i den. Ja, det är bas. Ja. Och här är ju bas. Så just nu studsar lite. Så vi får se sen om det studsar lika mycket. Så nu servar vi den här fort som fan så vi kan sälja. Ja, den är till salu så... Nej, men vi fixade med ljudet i förrgår, kanske? Igår? Igår. Nej, förrgår. Igår. Ja, för basarna har lagt av. Man måste sätta i kontakten direkt innan man startar bilen, för annars går basarna i protect och fan blir... Är det därför? Jag vet inte. För när jag har satt i kabeln innan man startar bilen, då har det funkat ibland. Men så bytte vi steg. Och nu funkar det. Det steget som satt i fick för lite ström från bilen för att det skulle fungera. Ah, ja. Och då ska vi stoppa in en konning. Men konningen var trasig så det köpte som ett kraftverk för ja. Och så säger han bara, den gasen. Hur skulle du? Så där är den J-spec till fram. Och vi ska få den på likadan. Just ja. Jag kommer inte ut ju. Han satte dit dörrsidan när vi var på med ljud och sen glömde han. När man öppnade handtaget. Välkommen. Ja, tack, tack. Till 8.50? Yes. Wow. Ja. Gud vad små de ser. Den är lika bred som... Ja, det är väl exakt samma däck som sitter fram på 745. Det kan inte. Jo. Fram de är mycket det. Bredare. Nej, inte fram. Jaha. Hur länge sedan vi såg det? Ja, jag har haft semest. You ready? This is not so fresh. Nu tror jag att fjädern kommer flyga ut pipan. Det kommer den inte. Fan, vad dåligt det här är. Är det där fjäderbenslagen? Ja. Och då ska vi ha den här istället. Yes. Varför är de så olika? Den är väl inte så olika. Eller jag tänker, här är det plast. Allt. Inte det är metall. Den här har väl suttit så här. Och det blir ju så då. Mm. Och så är det ju den här i höger fram som låter så illa. Mm. För att den sitter ihop med den där. Nytt och fel.
Yeah, så den här höll vi på att bäsa med som fan. Så den här ska vi skicka i soporna nu. Ingenting att ha kvar. Överhuvudtaget. Ska vi ha genomslag? Va? Ska vi ha genomslag? Ja, ska vi. Ska vi? Jag har åkt utan genomslag. Jo, men nu kommer den ju bli högre. Men jag ska besikta. Ja, men det spelar ju bra. Nej, okej. Är det skönare att komma igenom? Eller? Vi kapar av det så var bara ett. Okej. Här kan jag stuva. Ser vi ju här. Den här är ju jättelång. Inte mega jättemycket nej, längre. Nej, så. Sen har vi... this. Och det här är ju så låg som den kan bli då. Så om vi jämför med den här så är ju den... Ja, det blir inte rättvist. Men kan vi inte kolla på låsringen? Den där uppe. Jo, men... Den här fjädern har ju varit... Eller fjäderbenet. Och den kommer bli lite högre. Tror jag. Vi får se. Vi har böttat röret i röret. Skulle man kunna säga. Nu var att det varit fel. Ja, det har varit höger på vänster och vänster på höger. Så då gängar vi av den här. På det andra. Ska jag dra åt dem hårt? Det är gott. One side down. Yeah! Kom vad fint. Det är så här. Om jag ska bygga en ny bil en gång. Då vill jag riva ner hela skiten. Och göra allt sånt här äckligt fint. Och det här ser ju bara hemskt ut. Men nu är det ju nya fjäderben. Fjädern sitter någorlunda fast. Nya lager. Nya lager. Ni såg ju på den här, den bara... Ja, det delar överallt. Så. Och det är den andra sidan som låter. Så det är ju den som är riktigt dålig. Den här har ju faktiskt varit hel. Fast den ramlade isär. Nu är det samma panna. Så det här är höger. Ja. Som ni ser här inne så finns det ju ingen lagerbana överhuvudtaget. Och den här har ju som sagt separerat helt. Totalt. Så den här har ju låtit jätteilla. Och här kan vi då se varför. Usch. Så här ser den ut. Och så här ska den se ut. Så. Den här är lite dålig. Lite. Svindålig. Vad har jag gjort nu? Jag har satt på justeringar bak för att fjädern inte ska vara lös. Och sen har vi monterat fram.
korset. Nu är det jag. Men vad ska vi göra till bäst då? Ja. Det är det vi gör. Det här var för det. Ja. Den var ju lägre framme. Så nu är det prickturen. Känner du mjukt det här, eller? Med bilen. Kolla, inget ljud när du svänger. Vi kan ta en dålig väg en gång, ska vi få känna. Vad gör du? Men vi åker på inhägnat område. Happy? Ja. Just det, vill du säga någonting om din keps? Kolla, vi kan till och med stå still och svänga. Mm. Och min keps finns ute när den här videon finns ute. Gör den? Ja. Mm-hmm. Ja visst vet du, fmedia.se. Jag kommer inte ut. Ja, jag vann en Coca-Cola handduk. Men den fanns inte här. Vi får ta det imorgon. Så jag var också den här videon. Var det? Tror jag. See you later, alligator. Yes. Bang.